Välkomna allesammans hit till julkalendern 2011 och sosse.tv. God morgon, god middag, god kväll. Kanske vi ska önska er alla det nu sin Nisse. Och så har vi Roffe såklart. Och jag hoppas att ni verkligen har fått sova ut gott med tanke på vad ni fick höra förra luckan igår som vi öppnade. Idag så är det lucka nummer 10. Och den som ska få den här idag, vem blir det? Ja, det är en känd svensk. En känd svensk som heter? Håkan Juholt. Håkan Juholt. Håkan, du ska få en julklapp av oss som heter Duga. Som politiker så är det ju lite svårt egentligen att veta vilken riktning man ska gå i. Och för att man då som politiker inte ska hamna fel så har vi tänkt ut att den här julklappen då skulle vara helt förnämlig till Håkan Juholt. Han har ju fått lida och utav media och jagat honom och så vidare. Och ansett att en del anser att han har kört en felaktig politik. Men med hjälp av detta så kommer han inte att göra det här. Det här är en politisk kompass. Den vill vi ge Håkan Juholt och önska en god jul Håkan. Från Nisse och mig.